nevishten skriva skriva u yek nome nevisht han skrev ett brev han skrev ett brev va u yek kortpostal nevisht Och hon skrev ett kort Och hon skrev ett kort Läsa läsa. Läs så. Han läste en veckotidning. Han läste en veckotidning. Va hu, en Och hon läste en bok. Och hon läste en bok. Ta. Ta. O, jag cigarbärdest. Hon tog en cigaret. Han tog en cigaret. O, jag tänkte chokladbärdest. Hon tog en bit choklad. Hon tog en bit choklad. O, biva föbudd, mamma. O, baba föbudd. Han var otrogen, men hon var trogen. Han var otrogen, men hon var trogen. O Tambalbud, amma o Karibud. Han var lat, men hon var flitig. Han var lat, men hon var flitig. O Farirbud, amma o. Han var fattig men hon var rik. Han var fattig men hon var rik. Han hade inga pengar utan skulder. Han hade inga pengar utan skulder. U chans nådast, belke bad chans bud. Han hade inte tur, utan otur. Han hade inte tur, utan otur. U mofaqa nåbud, belke skägst chort. Han hade ingen framgång, utan motgång. Han hade ingen framgång, utan motgång. O razi nabud balki narazi Han var inte nöjd, utan missnöjd. Han var inte nöjd, utan missnöjd. Oushal nabud balki narahat bud. Han var inte lycklig, utan olycklig. Han var inte lycklig, utan olycklig. Han var inte sympatisk utan osympatisk. Han var inte sympatisk utan osympatisk. Aya ambulans var, var du tvungen att ringa på en ambulans? Var du tvungen att ringa på en ambulans?

Ta allan man andra dösten. Har ni telefonnumret? Jag hade den nys. Har ni telefonnumret? Jag hade den nys. Ska man Ta allan man andra dösten. Har ni adressen? Jag hade den nys. Har ni adressen? Jag hade den nys. Har ni stadskartan? Jag hade den nyss. Har ni stadskartan? Jag hade den nyss. O, sarvacht Ahmed. O, ser servacht Björn. Kom han punktligt? Han kunde inte vara punktlig. Kom han punktligt? Han kunde inte vara punktlig. O, rah ra pejda O, natavanest rah ra pejda kon. Hittade han vägen? Han kunde inte hitta vägen. Hittade han vägen? Han kunde inte hitta vägen. O, harfet tura motevadjeh shod. O, natavanest harf marah befahmad. Förstod han dig? Han kunde inte förstå mig. Förstod han dig? Han kunde inte förstå mig. Ceratun natwanesti be mog biayi? Varför kunde du inte vara punktlig? Varför kunde du inte vara punktlig? Ceratun rahra peidakoni? Varför kunde du inte hitta vägen? Varför kunde du inte hitta vägen? Tja, ton netovanisti här fannes Robbe Varför kunde du inte förstå honom? Varför kunde du inte förstå honom? Men nettavonisten bemöge bjällem, chon hitch autobusi härkät nemi kär. Jag kunde inte komma punktligt. Eftersom det inte gick någon buss. Jag kunde inte komma punktligt. Eftersom det inte gick någon buss. Men näta var ni stämbra, Rapidokonem. Tjonnäkse i kärra nedöstem. Jag kunde inte hitta vägen. Eftersom jag inte hade någon stadskarta. Jag kunde inte hitta vägen. Eftersom jag inte hade någon stadskarta. Men här förstår Nefahmidem, Khonsedaj och Hangybolandbud. Jag kunde inte förstå honom eftersom musiken var så hög. Jag kunde inte förstå honom eftersom musiken var så hög. Men Majborbudem tog sig Savarsava. Jag var tvungen att ta en taxi. Jag var tvungen att ta en taxi.

من تلفن زده ام. یا ها رینگت. یا ها رینگت. من تمام مدت با تلفن صحبت می کردم. یا ها رینگت هلا تیدن. یا ها رینگت هلا تیدن. سوال کردن. فروگه. فروگه. من سوال کرده ام. Jag har frågat. Jag har frågat. Jag har alltid frågat. Jag har alltid frågat. Berätta. Berätta. Jag har berättat. Jag har berättat. Jag har berättat hela historien. Jag har berättat hela historien. Jag har berättat hela historien. Jag har Studera. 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 Jag har studerat. Jag har studerat. Men tamam شب مشغول Jag har studerat hela kvällen. Jag har studerat hela kvällen. Kar Arbeta. Arbeta. Man kar Jag har arbetat. Jag har arbetat. Man tamam eröns kar migkärdem. Jag har arbetat hela dagen. Jag har arbetat hela dagen. Man azo körden. Jag har ätit. Jag har ätit. من تمام غذا را خورده ام. یا هار اتیت اپ هیلا ماتن. یا هار اتیت اپ هیلا ماتن. خانده. لیسا. من خانده ام. یا هار لیست. من تمام رومان را خانده ام. Jag har läst hela romanen. Jag har läst hela romanen. Förstå Förstå Men förmidem Jag har förstått. Jag har förstått. Men Tamam i matn ra förmidem Jag har förstått hela texten. Jag har förstått hela texten. Pasuktaden. Svara. Svara. Men pasuktaden. Jag har svarat. Jag har svarat. Men vi tar med oss alla Jag har svarat på alla frågorna. Jag har svarat på alla frågorna. Men anram midanam, man anram midanistem. Jag vet det. Jag har vetat det. Jag vet det. Jag har vetat det. Men andra minibisem men andra nivistem. Jag skriver det. Jag har skrivit det. Jag skriver det. Jag har skrivit det. Men anra mišenuvam. Men anra snidam. Jag hörde. Jag har hört det. Jag hör det. Jag har hört det. Men anra migiram. Men anra greftam. Jag hämtade. Jag har hämtat det. Jag hämtar det. Jag har hämtat det. Man mi avaram, man anram avardeam. Jag tar med det. Jag har tagit med det. Jag tar med det. Jag har tagit med det. Man anrami karam, man anram charida. Jag köper det. Jag har köpt det. Jag köper det. Jag har köpt det.